15 sekunder. Startbilen rullar, klart för start, lopp 5. Och vi har hästarna med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Ett Brilliant Smile öppnar bra utifrån. 4 Hugo Journey, 5 Maestro Zon. 4 Hugo Journey med 5 Maestro Zon på utsidan. Mikael Larsson har siktet inställt på ledningen med jättetalangen 5 Maestro Zon som jagar fjärde raka segern. I rygg på ledaren 4 Hugo Journey som tredje häst, 1 Brilliant Smile. Det är bakom 2 Bombus, 1, 7, 6 Foreign Gin Rain, 7 Brända Griff. Släpar något, gör 3 Sweden Sober. Galoppekön då för 6 Foreign Gin Rain i ledningen. Nummer 5 är Maestro Zon som passerar 500 meter på 1.09,8. 1.09,8 första 5. Ett varv kvar till mål med 5 Maestro Zon i ledningen. 4 Hugo Journey finns som andra, som tredje ett Brilliant Smile. 2 Bombus Jet som fjärde på innerspår, där bakom 7 Brända Griff. Diskvalificerad nummer 6 Foreign Rain, Robert Berg. 750 meter kvar till mål för nummer 5 Maestro Zon. Hugo Journey, Brilliant Smile, Bombus Jet, Brända Griff. De följer det bak på innerspåret när vi passerar 1000 meter på 1.13,2. Banrekordet är på 1.13,0. Vi får se om det håller. Med 500 meter kvar till mål för 5 Maestro Zon. 4 Hugo Journey finns det bakom. Ett Brilliant Smile som tredje. 400 meter kvar till mål för 5 Maestro Zon. Fortsatt som tvåa nummer 4 Hugo Journey. Gop ut i andra spår bakom Bombus Jet. Galopp är det för ett Brilliant Smile. 250 meter kvar till mål. Bombus Jet kommer om ett kraftigt anfall i andra spår, men en bit fram till nummer 5 Maestro Zon som leder. 2 Bombus Jet försöker på utsidan. 5 Maestro Zon, 2 Bombus Jet, 5 Maestro Zon. Gop eller Larsson med 50 meter kvar till mål. 5 Maestro Zon, 2 Bombus Jet, 5 eller 2, 5 eller 2, 2 eller 5. Det är hårt i mål. Diskvalificerad nummer 1, Brilliant Smile.
Björn. Två mål, 5, Maestro Zon, 3 mål.